Det finns två stycken åkstilar i längdskidåkning. Fristil och klassisk skidåkning. Det finns ett lite lurigt gränsland däremellan. Men nu ska vi prata om den klassiska delen. Häng med! Nu har vi kommit till det första gränslandet mellan fristil och klassisk skidåkning. Spårbyte. Så här gör man. Man stakar och man gör en riktningsförändring. Man får med sig farten ut i nästa spår. Och det här är helt riktigt. Så här har man gjort långt innan skate fanns. Reglerna säger att du inte får göra repetitivt spårbyte, som så här. Det här är alltså inte tillåtet. Givetvis får du byta spår om det är folk i vägen eller för att ta den genaste åkvägen. Det här är givetvis inte någonting för motionärer att hålla på att byta spår så här ofta. Det tjänar inte motionären på. Sådär, du har varit inne i ett gränsland mellan klassisk och fristil. Det här är inte några enkla beslut för en jury att ta dem här. Men jag tror de flesta känner själv vad som är rätt och fel. Så fair play och en av de viktigaste grejerna i idrott, tävla på lika villkor. Nu ska vi gå över till ganska tydliga regler, väldigt tydliga regler ska jag säga. Spår, finns det spår i en kurva, då håller man sig i spåret. Är det en kurva som är utan spår, då får man göra riktningsförändring, trampa i kurvan. Och det ska jag göra nu. Haka på. Nu är vi en kurva utan spår. Viktigt att vi kryper ihop, trycker med yttre skidan och flyttar den inre. Ja, så är det just här. Här kommer vi en utförsbacke med spår. Det gäller att vara mjuk i knäna, luta sig inåt, lita på skidorna. Njut!